cosplay är förkortat för costume play. Och det är ju precis man klär ut sig till karaktär eller en karaktär från ett spel eller från en tv-serie eller från en anime som är japanskt tecknat. Vad gör det sin bästa förmåga? Vem föreställer du? Han Solo från Star Wars-filmerna. Varför valde du just den karaktären? Ja, hur kan man motstå Han Solo? Det är en ikon. Har du hållit på med cosplay länge? Ja, några år. Jag har väl 10-15 olika Star Wars-dräkter. Har du gjort dräkten själv? Det mesta. 90% kanske. Hej! Du kan väl ta och presentera dig själv? Ja, Andreas Westman heter jag. Jobbar här på Bergsskolan som för Skolkyrkan. Ja. Vet du vad cosplay är? Inte den blekaste. Ingen aning faktiskt. Vad tänker du på när du hör ordet cosplay? Ja, något spacigt, futuriskt, någonting sånt. Vi hade tänkt visa dig och alla andra som inte vet vad cosplay handlar om. Och vi ska börja med att visa dig några filmklipp. Okej. Vem föreställer du? Jag föreställer Arcade Hecarim från League of Legends. Varför valde du just den karaktären? För det är en snygg, rolig karaktär som många tycker om. Kul att göra. Har du hållit på med cosplay länge? Jag har hållit på i det i ungefär 4 år nu, ungefär lite 4-5 år. Har du gjort dräkten själv? Jag har gjort allting själv, ja. Vem föreställer du? Bulbasaur från Pokémon. Varför valde du just den karaktären? Det är min favorit Pokémon har alltid varit det sedan jag var liten. Har du hållit på med cosplay länge? Inte ordentligt. Det är nu på sistone som jag har börjat göra lite mer ordentliga kostymer. Det här är egentligen bara en outfit, så den här är inte så ordentlig. Ja. Har du gjort dräkten själv? Ja. Ja, jag heter Nicole Eriksson. Jag hade ju sett på anime ett bra tag. Och så hade jag fått höra det här med konventor. Som var, det här skulle ju vara kul att fara på. Jag tog det lite i taget. Jag hade inte så stor budget att gå med, så jag ville först köpa en cosplay och spara ihop till en sån. Men då har jag så tur att ha en mor som kan sy väldigt, väldigt bra. Så då sydde hon en cosplayen åt mig. Så då kunde jag bara fara ner till konventet med en färdig cosplay. Men jag hade inte en peruk, jag hade inte någon rekvisita till karaktär, utan jag mest bara mig själv med karaktären. Har du några andra intressen förutom cosplay? Ja, det är ju allt från politik till djur till med mode och hockey här i stan och ja, allt möjligt. Så jag är ganska spridda hobbys. Vad är roligast med cosplay? Det är att du kan vara vilken karaktär du vill och att ingen dömer än hur du än är. Och oavsett kön kan du bli vilken du vill vara. Det är det bästa. Att man kan få klä ut sig och träffa sina vänner. Det är jättekul att cosplaya i grupp till exempel, då alla är från samma grej. Det som är roligast med cosplay är nog att man får klä ut sig till någon som man alltid velat vara, som man har sett upp till och som man verkligen tycker om. Att träffa nya vänner och att träffa vänner som bor långt borta som man inte har tillgång till att träffa jämt. Så om man möts på ett konvent så kan man spendera lite tid med dem i alla fall. Att få göra dräkten. Men sen är det första gången också som jag åker på ett konvent och jag visste inte att jag skulle få så himla mycket uppmärksamhet. Så det var också roligt. Det är nog att man får umgås med kompisarna och försöka klä sig som någon annan ibland och försöka larva sig lite grann. Det jag tycker är roligast
roligast med cosplay är att man får uttrycka sig själv på ett helt annat sätt. Och man kan gå in i en karaktär som man tycker väldigt mycket om och göra till sin egen. Samtidigt som man får träffa nya människor och uppleva helt fantastiska nya saker. Is it mad to pray for better hallucinations? Beroende på vilken karaktär det är så kan man känna igen sig själv i karaktären också. Och då blir det blir väldigt personligt, det blir en del av en själv när man går som, men den här karaktären kanske är lite blyg men den är väldigt snäll och den bryr sig om varandra och hjälps åt. Och då kanske man har en karaktär för att visa utåt, så här är jag. Jag vill vara så här men jag kanske inte vågar första ögonblicket, men efter en stund så kanske alla känner varandra. Vem föreställer du? Uchiha Sasuke från Naruto-anime-serien. Varför valde du just den karaktären? Han är en av mina favoritkaraktärer från den serien. Och jag tycker han har cool personlighet, jag gillar hans tekniker och hans ögon är ju röda. Jag tycker det är väldigt coolt. Har du hållit på med cosplay länge? Ungefär sedan 2011, så ja, det har jag. Har du gjort dräkten själv? Nej, den här är köpt, men jag har några andra jag har liksom gjort själv. Jag fick den här av en kompis som ett tack för andra cosplay-saker jag gjort åt honom. Vilken typ av personer tror du håller på med detta? Alltså personlighet eller åldersgrupp eller sådär? Ja, jag skulle gissa på någonstans medelålders människor. Kan ha helt fel. Jag tror inte kanske ungdomar håller på också, men jag tror på lite så. Ser du någon poäng med detta eller är det poänglöst att hålla på med det här? Ja, alltså det är väl en rolig grej gissar jag väl, så att träffa människor, utbyta information om tv-serier. Nej, jag vet inte. Ja. Vad skulle du tänka om du såg någon utklädd i cosplay på stan? Ja, vad ska jag tänka då? Jag skulle kanske tänka svensexa eller möhippa och så sen ska jag väl tänka att här kommer någon med ett fantastiskt intresse för Stålmannen eller någon. Vi kallar det nördigt kanske. Nej, jag vet inte. Skulle du själv våga gå runt i en cosplay direkt någonstans? Våga? Ja, utmanar du mig så skulle jag väl göra det, men jag skulle inte välja. Nej, jag skulle inte välja att ta på mig. Tror du att det är många som håller på med detta i Sverige? Ja, jag hade ju aldrig hört talas om det, så jag väljer då att säga nej, det tror jag inte. Det är faktiskt så att det finns över 40 Japan-konvent här i Sverige. Där folk med samma intresse träffas för att umgås. Och idag finns det även många föreningar som siktar in sig på det här intresset, den här japanska populärkulturen. Det vill säga bland annat cosplay, anime och manga. Därför är det allt fler som upptäcker den här hobbyn och skapar ett intresse för den. Sverok är Sveriges största ungdomsförbund. Vi har just nu 80 000 medlemmar som är spridda över 1200 föreningar runt om i landet. Och det handlar om att unga själva ska få arbeta och köra och leka med spelhobbyn på egna villkor med egen kraft. Så de samlar, sprider och utvecklar spelhobbyn. Så det är egentligen det. Vi har alla möjliga typer av grejer. Det är LAN, det är cosplay, det är klassiska grejer som är rollspel och brädspel och kortspel. Vi har en ny geocaching och sådana saker. Mycket e-sport också. Hur ser ni på cosplay? Så vi tycker det är ett fantastiskt kul tillskott. Det är ju inte så gammalt i förbundet utan det kom för några år sedan. Och det är ju bland det roligare alltså. Jag är ju gammal lajvare i grunden så att jag har ju tagit till mig cosplay som en fisk i vattnet. Så jag har en del egna dräkter och tycker det är kul att gå på konvent och hänga på olika ställen. Vi är glada att cosplay har blivit en del av Sverok och vi är glada att det är så många aktiva cosplayare som är med och faktiskt nu håller på att forma förbundet på riksmöten och i olika distrikt och sådär. Så det gör oss lyckliga. Tävlingar har jag varit med i. Det har jag. Jag tror det var första gången och så typ några gånger till efter det. Hur var det? Det var spännande faktiskt. Det var ganska roligt. Första gången jag var på det med den här skoluniformen
Då var det som bara, vill du vara med i cosplaytävlingen? Jag bara, sure! Liksom, då hade jag inte föranmält mig någonting, men de bara, men skriv upp det här så ska du vara här den tiden så får du mer information. Och då som, men på själva tävlingen var det som, men stå på en scen, ge en pose och sen gå ner. Så det var väldigt spännande, men sen var det typ, man var ju nervös precis som jag skulle gå upp på scenen, man bara, på scenen menar jag mig. Och då var man så nervös, så man stod där och bara, men allting gick i typ slow motion. Mycket hänger kanske med att man populär serie då och såna där grejer, och hur noga du har varit med din cosplay och sånt där, men har du gjort en väldigt komplicerad rekvisita som är imponerande eller har lampor och sånt där, beroende på vad du har som karaktär, så kan du vinna olika priser från domarna. Sen har man ju publikens favorit, och då får man ju rösta på vilken karaktär de tycker om mest. Jag föreställer en egen originalkaraktär som jag kallar Vampire Ice Queen. Varför valde du just den karaktären? Alltså det är mer ett hopkok av alla möjliga grejer som jag tycker om. Visst, det går att göra exakta kopior av någonting annat, men jag tycker det är roligare att låta fantasin flöda. Har du hållit på med cosplay länge? Nej, inte just cosplay eftersom jag mer gör egna karaktärer, men jag har väl börjat mer och mer att jag ska göra en regelrätt cosplay-karaktär tills nästa år. Har du gjort dräkten själv? Delar av den. Så det är mest målningsjobbet, och den här ska egentligen lysa i mörkret om det hade funnits UV-ljus då. Men det har jag inte hittat ännu. Så... Vi gick Yoshi Warriors från serien Avatar The Last Airbender. Varför valde ni just den karaktären? För att de är väldigt coola. Och så, vi har följt serien ganska länge och vi ville vara cosplay därifrån. Och då kan vi liksom vara så här, typ samma karaktär med samma kläder, och det är häftigt. Men ändå liksom olika. Varför valde ni just den karaktären? Ja, alltså det är ju liksom en hel grupp av de här krigarna. Och vi kände, men den där kan jag vara, ska du vara den? Ska vi matcha? Har du hållit på med cosplay länge? 2 år båda två ungefär. Ja. Har du gjort dräkten själv? Ja, de är helt egengjorda. Tog 2 veckor att göra ungefär. Konstant arbete, men... Ja. Vad tycker du nu om cosplay? Nu när du har fått en liten inblick i vad det är? Ja, det är väl som jag sa tidigare en rolig grej, gissar jag väl. Ja. Ser det lite spännande ut eller sådär? Ja, alltså spännande. De som känner mig vet ju att det här med att klä ut som maskerader och grejer är inte riktigt mitt gebit. Men alltså, det är väl säkert jättekul, gissar jag, om du sätter dig in i det och liksom, ja, så. Vad skulle du vilja säga om du fick säga någonting till någon som håller på med cosplay? Vad skulle du säga då? Ja, kör hårt. Lycka till. Och så roligt. Nej, men det är väl bara att fortsätta. Ja. Hur länge har du hållit på? Jag började kanske 4-5 år nu. Jag började strax när jag började i gymnasiet faktiskt. Kan vem som helst hålla på med cosplay? Ja då. Det beror på vad man, hur engagerad man är och vad man vill göra med sin cosplay. Vill man tävla och vinna de här tävlingarna som Cosplay-SM som var på SVT Play nu, då har man kanske andra ambitioner. Man kanske vill ha lite mera, man vill bygga, man vill vara kreativ, men man kanske lite mer som jag som är mer casual, som är mer för det här, umgås med folk som är intresserade av samma serie eller samma spel och sådana där grejer. Då finns det lite olika sätt hur man vill gå tillväga som. Men alla kan göra det.
Vad tycker dina vänner om ditt intresse? Ja, det är ju, de flesta vänner jag har numera är just inom den här kretsen. Så då är de väldigt positiva. De hjälper ju till och bara, har du sett den här serien så skulle liksom, den här karaktären passa dig och sådana där grejer. Så man får oftast tips och tricks från varandra och det är liksom, alla hjälps åt. Så det är mycket, man får väldigt bra vänner inom den communityn. Och dina föräldrar? Mamma är helt på det, som sagt. Hon har sitt om hon tycker det är bra att jag har ju med vänner och att vara med vänner som tycker likadant och såna där grejer. Så det är, hon är helt för. Farsan vet inte om att jag håller på med sånt. Vi har inte så mycket samtal med honom så han vet ju inte om något sånt där. Hur länge tror du vi kommer hålla på med cosplay? Ja, ett bra tag till skulle jag hålla på. Det är ju väldigt roligt så man vill ha lite... Man vill ju kunna fara på ett konvent utomlands också bara för att få se hur du är där och... Men lära sig lite nytt och träffa nya människor. Vad betyder cosplay för dig? Ja, det betyder ju ganska mycket för det är där jag har fått en ny start, känns det som. Från att vara alldeles ensam och inte ha någon riktig kontakt med andra människor så har jag gått till att vara utåtriktad, våga säga ja till en intervju och sådana där grejer. Det hade jag inte vågat då, så cosplay betyder ju väldigt mycket för mig. För det har ju hjälpt mig att våga vara mig själv i alla sammanhang.